Dag 46. 5 ord per dag. Lyssna och se efter. Öva uttalet. Repetition. Röd. Svart. Grön. Vit. Gul. En klänning. En kavaj. En skjorta. Skor. Strumpor. Mössor. Inte. Barnet. Reflexiva verb. Ha på sig. Ha på sig. Klä på sig. Klä på sig. Klä av sig. Klä av sig. Jag klär på mig. Jag klär på mig. Du klär på dig. Du klär på dig. Han klär på sig. Han klär på sig. Hon klär på sig. Hon klär på sig. Man klär på sig. Man klär på sig. Vi klär på oss. Vi klär på oss. Ni klär på er. Ni klär på er. De klär på sig. De klär på sig. Jag har på mig en röd klänning. Jag har på mig en röd klänning. Du har på dig en svart kavaj. Du har på dig en svart kavaj. Han har på sig en grön skjorta. Han har på sig en grön skjorta. Vi har på oss vita skor. Vi har på oss vita skor. Ni har på er gröna strumpor. Ni har på er gröna strumpor. De har på sig gula mössor. De har på sig gula mössor. De har inte på sig strumpor. De har inte på sig strumpor. Barnet klär inte på sig. Barnet klär inte på sig. Barnet klär inte av sig. Barnet klär inte av sig. Jag ska klä på mig. Jag ska klä på mig. Jag ska inte klä på mig. Jag ska inte klä på mig. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.